Hej hopp igelkott. Jag sitter och redigerar den här videon och alltså jag vet inte vad som händer. Färgerna, alltså det är så konstigt. Det är så konstigt och jag har försökt att fixa till färgerna, men alltså it looks like shit. Och jag hoppas att ni vill kolla klart i alla fall. Hej på er och välkomna till en ny video. Alltså satt i bilen häromdagen, jättespontant med min pojkvän och funderade, okej, men vad ska vi göra idag då? Jag vet inte liksom, det var tråkigt väder. Det slutade med att vi åkte till Dollar Store. Och jag kom på den briljanta idén att självklart ska jag prova Dollar Store smink igen. Det var nämligen 2 år sedan jag gjorde en sån video. Och alltså jag tyckte att det var så roligt att jag bara, nej men jag måste göra det här igen. Jag måste göra det här igen. Så jag köpte då produkter för en hel sminkning, men jag såg till att jag köpte produkter som jag inte testade i förra videon, för att det hade kommit en del nytt antar jag, för jag ville liksom inte testa samma smink som jag gjorde i den förra sån här video. Så ja, jag har massa roliga produkter här och alltså jag vet inte vad vi har framför oss egentligen, alltså vad som kommer hända. Alltså det jag tycker kring såna här sminkmärken, det är att jag tycker att det är skitbra. Alltså de här grejerna kostar typ cirka 20 till 40 spänn styck. Och jag tycker verkligen så här att ska man börja med smink, då behöver man inte köpa ögonskuggspaletter för 400 spänn och foundations för 300 spänn. Liksom om man börjar med smink, då ska man bara ha kul och typ leka med färger och lära sig liksom, men hur lägger man, vart lägger man de olika produkterna? Och då är det egentligen lite skitsamma vad det är man använder. Men sen liksom med åren, då kan man mer fokusera på, men den här lägger sig väldigt fint på ansiktet och så vidare liksom. Alltså när jag var 10, jag kunde inte bry mig mindre liksom. Okej, jag tycker bara att vi sätter igång för vi har en hel del produkter här. Så för foundation har vi den här Pro Finish Serum Foundation. Det tyckte jag lät så himla intressant med det här, att det är som en serum. Så jag tänker att den ska lägga sig väldigt fint och lätt på huden. Jag tog den här i färgen Bash. Så vi får se. Jag är lite rädd att den här foundationen oxidiserar. Oh, hjälp, den är jätterinnig. Hjälp. Alltså den är helt vattnig. Hjälp. Okej, jag måste göra så här. Men hjälp. Det ser typ ut som vatten. Okej, det här var verkligen som de säger serum foundation. Jag bara papper. Nej men det jag skulle säga är att sådana här billigare foundations, alltså oxidiserar lätt. Och det är typ att när man lägger den så är det liksom en färg. Och sen när den liksom har luftats så blir den ännu mörkare. Och det är otäckt liksom. Nu blir jag lite taggad här för jag tror att jag tycker den är bra. Alltså fatta vad sjukt om jag hittar en foundation för typ 40 spänn som är magisk. Alltså då vet jag inte vad jag gör. Och jag alltså som hållit på väldigt länge med smink, jag bryr mig mer om liksom så här hur den lägger sig och så här, men som jag sa, är man nybörjare, du behöver absolut inte tänka på det. Men det är klart att är det billigt och den lägger sig bra, då är det absolut ett plus, det är väl kul. Nej men, alltså, den här lägger sig helt otroligt. Alltså det är verkligen som ett serum. Med, nej men, alltså, hörni. Nej men alltså, du driver med mig. Alltså ser ni på det här? Kolla på det här glowet. Alltså den lägger sig så fint, sjunker in i huden. Alltså det ser ut som min hud. Nej men alltså jag vet inte vad jag ska göra. Jag har blivit scammad. Alltså jag har ju fått en foundation som är svindyra. Nu går vi vidare till concealer. Vi har 3-in-1 Canvas Contour Sculpt and Conceal i färgen. Ja, det står inte vilken färg. Det är den här concealern i alla fall. Nej men alltså, min foundation är helt otrolig. Alltså, den ser så fräsch ut och glowy. Den här ser nästan ut lite som den här Shape Tape från Tarte eller vad det är. Det kanske är tekniksmink jag går över till framöver, vem vet. Nej men alltså, fatta hur sjukt. Nej men alltså, mitt smink ser ju asbra ut. Alltså, vad är detta? Alltså den där foundationen var så lätt på huden. Alltså det såg ju verkligen ut som en My skin but better. Alltså den här concealern hade ju typ bra täckning. Nej men alltså den lägger sig så fint. Alltså, vad är det här? Har jag typ hittat, alltså för jag har jättesvårt att hitta en bra concealer, alltså. Den är så bra. Nej men alltså jag avgår nu. Jag avgår.
Dollar store is the place to be. Nu går vi över till ögonbryn medan det här torkar in lite. Och då har vi Technic Brow Gel. Vilken färg tog jag? Dark. De hade typ ingen att välja mellan. Alltså ser ni den här färgen? Den är ju riktigt, riktigt mörk. And that's kind of freaky. Jag försöker dra bort lite från borsten. Lägga pytte. Ja. Lite färg fick vi på ögonbrynen. Det var för att det inte var mörk. Jag fick en ryckning jag gjorde där. Ska vi se, lite contour. Då har vi den här Technic Define and Highlight. I färgen mocka. Här har vi den, jag kommer använda den här då. Jag kommer inte använda highlighten för jag har en annan highlight-palett nämligen. Men den här bronsen, jag tycker att det är en bra färg för mig. Lite varmare så för att jag har lite varm, vad heter det, underton. Tar jag en borste bara. Och hjälp, den här är jättepigmenterad. Nej men alltså, varför är de här produkterna så bra? Lite patchy är den. Alltså jag brukar inte sätta min foundation innan jag lägger såna här produkter. Så att det ska ju inte vara några problem. Eller det har inte varit några problem med andra produkter. Men något patchy kanske. Alltså den blir lite flickig. You know English? Eller kanske inte. Japp, den är så pigmenterad. Nej men alltså, nu tar jag för mycket här. Looking good! Alltså nej. Okej, jag måste ta bort det här lite. Det blir lite mycket pannor. Nej men alltså, det här ser så bra ut. Jag är ju i chock. I'm in shock. Okej. Nu är det dags för highlight. Det lägger jag alltid innan rouge. Mega glow highlighter. Så att den har då 4 stycken olika färger. Vi har en riktigt, riktigt guldig. En lite mer champagne skulle jag säga. Och här är väl en ljusare pärlaktig shade. Och sen så har vi en vit. Och jag tänker att jag ska blanda den och den. Lite så. Eller den kanske är lite mer rose gold. Ja, vi kör på den. Eller jag vet inte. Vi märker. Jag blandar lite och så får vi se hur det går. Nej men hörni. Alltså, I'm shook. Nej men alltså, vad är detta? Vad är detta? Varför är allt så bra? Alltså, vad har jag gjort i mitt liv? Highlight 20 spänn är det. Oj, wow. Jag ska lägga lite på contour på näsan innan jag lägger highlighter. Alltså min hud är så glowy just nu. Alltså det här är helt sinnessjukt. Nu är det dags för rouge. Jag älskar rouge. Och då har vi den här Mega Blush. Så det är helt enkelt 4 stycken rouge i den här. Och alltså, de är så glittriga. Alltså det är helt sinnessjukt. Jag måste swatcha. Nej men alltså okej. Okay. Men den, jo, den är väldigt glittrig, men inte så farligt ändå. Jag tänker att jag ska blanda lite de här två. Jag vet inte hur mycket jag vågar ta. Okej, men hallå. Det är bara ett glitteröverdrag. Alltså längs, alltså på toppen. Sen under så är det typ inget glitter. Vad konstigt. Nej men alltså. Ja, glittret försvinner. Bra, jag gillar inte glittret. Jag gillar skimriga rouge, men inte glitterkorn. Alltså titta på det här. Nej, alltså, jag orkar inte med mitt liv. Alltså, vad är detta? Dessa Technic produkter pierce my depression. Alltså, snälla. Alltså, tydligen är det liksom dollar store jag skulle till för att få lite lycka i livet. Alltså, den rouge var så fin. Okej. Nu, puder. Vi har det här banana powder. Som, jag tänker att jag ska lägga det typ i locket på den här. Det jag brukar göra med så här, jag brukar ta egentligen ett under eye lös puder. Vanligtvis, som jag lägger på sidan av näsan och här. Oj! Det kunde man verkligen bara hälla ut. Hälla ut typ halva burken. Ja, ja. Ska det vara så ska det vara. Okej. Okej, jag är lite skeptisk. Så, och så här under. En linje. Det känns typ som att samtidigt som att man lägger pudret så drar man bort det. Det är lite märkligt, men ja, vi ska låta det här ligga på lite grann och så ska vi se hur det jobbar. Ja, nej, alltså det här pudret var jag inte amazed över. Jag tycker typ inte att det gjorde någonting ärligt talat.
Ska se, jag ska lägga på ögonlocket också bara. Lite, alltså det mattar ju ner huden lite grann typ. Men alltså det är inget såhär storslaget. Det funkar, men alltså det finns ju bättre puder liksom. Men absolut, är det ens första puder man köper, då funkar det här galant. Alltså, då behöver man inte vara så himla noga liksom. Nu ska jag gå in med en setting spray, för det brukar jag göra innan jag lägger ögonskugga och så. Så jag låter den sjunka in innan. Och då har vi den här, och detta är Shake Me Magic Mist Illuminating Setting Spray. Alltså när man skakar den här, alltså det är på riktigt liksom guld. Och jag är faktiskt väldigt, väldigt skraj över den här. Det här kommer ju liksom verkligen förstöra sminket, men ja, jag tar lite grann. Ska vi testa Dollar Store smink, så ska vi. Okej, det var inte så mycket glitterkorn. Lite granna, jo lite granna, jag har glitterkorn genom mitt ansikte. Kära någon alltså. Nu är det här för ögonskugga och alltså, jag är så taggad. Alltså den här paletten, alltså den ser så fin ut. Den ser så fin ut. Och det är då den här Teknik Intrigued. Nej men alltså titta på den här. Ser ni på de här skimriga? Alltså de är helt otroliga. Alltså den här färgen. Den färgen. Nej men alltså jag är så taggad. Vi ska göra en riktig så här burgundy vinröd look. Jag ska börja med att ta den här. Typ peachiga. Som en starner så att säga. Lite så här transition color, you know. Nej men klart att den blandar ut bra. Det är ju självklart, alltså den är så bra. Nej men alltså, jag var liksom förberedd på att det här skulle bli så patchy. Men alltså den här färgen, nej, den är helt otrolig. Undrar hur mycket det kostar för dem att producera de här produkterna när de typ prissätter dem max 40 spänn liksom. Det är ändå intressant. Kostar det här typ 5 kronor att göra? Alltså, det är bra i så fall. För att den här, wow. Nu ska jag gå in med den här då. Lite mörkare. Den här då, mörkare. Den är lite svårare typ att blanda ut. Liksom att den gärna sätter sig på sin plats. Men jobbar man den så blir den lika fin som den första vi la. Nej men alltså, de här färgerna är så fina. Alltså vinröd liksom. Nu kommer jag gå in med den här som är verkligen mörk. Som jag kommer lägga på ytterkanten av ögat för liksom att djupa upp det lite. Få lite så här dimension, säger man så. Nu har vi grunden för det här och det är dags för glitter, eller liksom skimmer. Och jag vill ju så gärna prova den här. Nej men alltså den är så fin. Alltså den är helt magisk. Den typ skiftar liksom rosa och röd, lite lila. Wow! Jag förväntar mig lite mer glitter eller skimmer liksom i så här boom. Men fortfarande jättefin. Alltså snälla, kolla på den här looken. Alltså den är så fin. Nu är det dags för eyeliner. Ska lägga en liten. Och då har vi Teknik Skinny Eyeliner. Ser ändå bra ut. Jag brukar mest använda ögonskugga faktiskt för eyeliner. Men jag tänker att jag provar. Wow, alltså den är så skarp. Wow, alltså den här är så tunn. Alltså wow. Fast den är lite svår att hantera. Alltså not bad. Alltså jag använder ju aldrig sådana här liquid eyeliners längre. Helt wonky. Det här är varför jag inte använder liquid eyeliner. Jag tänker inte ens fortsätta. Då kommer jag bara ha två svarta fläckar. Det vill jag inte ha. Nu är det dags för mascara. Ja, det är det. Och då har vi den här extravagant säger man, Lash Volumizing Mascara. Alltså ser ni på den här borsten? Alltså den här mascaran var typ inte ens dålig. Alltså jag brukar använda sina plastborstar för att först få lite färg på alla fransarna, separera lite grann, vilket den här gör. Och sen brukar jag liksom lägga en volymmascara över. Den här hade jag absolut kunnat använda som första mascara.
Och nu har vi den här eye opener. Den här ska man då lägga på nedre fransraden för att liksom öppna upp ögonen, se lite pigg ut. Den här jag taggar på. Nu är det klart att den här också är bra. Och nu har vi ett steg kvar och det är läppar. Och jag köpte sånt här lip kit. Ser ut lite som Kyle Cosmetics. Men det är teknik. I färgen rose, för det tänkte jag, men det passar väl lite till den här looken. Då har vi i alla fall en läpppenna och ett gloss lip color. Oj, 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 det här är rosa. Alltså den här läpparna är ju bra. Okej, alltså, wow, det är så rosa, det är så rosa, jag får panik. Nej. Den här färgen var förskräcklig. Men alltså, det är inte så klippigt läppglanset. Här ser ni hur det ser ut med den. Alltså, jag kommer nu gå och ta ett annat läppstift. Bara så att ni får se att den här looken blir bra. En sekund. Så där, nu är jag tillbaka och jag har ett annat på läpparna, alltså lite mer nude-aktigt som jag tycker passar bättre till den här looken. Och alltså, this is the final result. Alltså, jag är så positivt överraskad av det här. Alltså jag gick in i det här med att jag tänkte att det här kommer vara katastrof. Det kommer vara så dåligt. Men alltså, den här foundationen, alltså färgen, perfect. Och alltså den ser liksom ut som min 300 kronors foundation från Anastasia. Alltså. Det ska bli intressant att se liksom hur det här kommer se ut resten av dagen. Så som det ser ut nu. Alltså jag är så nöjd. Alltså bronsen, riktigt fin var den. Alltså jag älskar den. Rätt färg. Jag tycker den är riktigt fin. Och highlightern, jättefin. Rougen. Wow, jag älskade det. Ögonskuggan, wow. Kajalpennan, jättefin i här. Eyelinern. Jag är inte så van att använda liquid eller eyeliner just nu, så därför var det lite svårt. Men jättepigmenterad och den var så skarp att det blev liksom så här tunna linjer. Mascaran, superfin alltså. Jag har så mycket glow just nu. Ska vi kolla i dagsljuset förresten, för nu har jag ju min sån lampa. Här ser vi. Alltså det här är så fint. Wow. Dollar store did good. Alltså titta på det här. Wow. Tack. Tack för mig. Jag kommer fortsätta använda de här framöver och se lite mer vad jag tycker. För det här är verkligen bara en first impression. Men so far, so good. Men hörni, om ni tyckte det var roligt att jag gjorde den här videon, ta supergärna och tryck tummen upp. Glöm inte att prenumerera för att inte missa när jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!